Vi fortsätter med del 2. 1 dividerat med 2x är lika med en femtedel. Jag tänkte börja visa på två vägar att gå här. Vi kan den här för allt 1. Så är det så att om vi har 1 dividerat med 2x är lika med en femtedel. Så kan vi titta lite grann, tänka till lite så här. Vi har en etta där, vi har en etta där. Det är naturligtvis lika stort. Det som skiljer är det som är i nämnaren. Vi har 2x där, vi har 5 där. Ja, då kan vi säga att det där medför att 2x är lika med 5. Och så dividerar jag det med 2. Dividerar det med 2. Och får att x är lika med 2,5. Det är det ena sättet att göra det på. Om vi tittar på alternativ 2 som jag visar här. Det är att vi tittar på. Gör som man säger att man ska göra då i alla typer av uttryck här. Att vi ska frilägga x:et. Om vi tänker så att vi tar multiplicerar med x på bägge sidor. Då kommer x:en ta ut för andra där. Och då får vi då, vi tar ett steg i taget, förkortar vi där. Och då får vi att en halv är lika med x femtedelar. Och så förlänger vi uttrycket här med 5 och uttrycket här med 5. Då tar det med 5 ut varandra där. Och det medför att x är lika med 5 halva eller x är lika med 2,5. Givetvis, vi fick alltså samma svar med två olika vägar att gå.